Välkommen till vårt gård. Nu ska vi kolla på lite tokgrejer. Pappa! Ja. Vad gör du här inne? Vad? Du skulle ju hålla på med Mustangen. Det är ju sommaren, eller inte sommar, det är ju summer meet nästa vecka. Ja, Vad gör du här inne då? Jag skulle bara... Du skulle bara, nej. Ja. Du skulle ju hålla på med det. Men... Kom nu. Lugn. Nej, kom nu. Nu ska vi hålla på med motorn till Mustangen. Nej, kom nu. Ja men... Nej. Tompa skulle ju... Kom nu. Kom nu. Men vad fan, då måste jag släcka här. Ja. Ja, ja. Idag håller vi på idag skulle vi hålla på med motorn till Mustangen. Inte. Nej. Mustangen. lite. Nej, Mustangen. Det går väl att fixa det då. Vi går dit och fixar. Du först var ett oljetråg och sen så ska vi fixa en massa annat. Så vi börjar med det. Jaha. Okej. Jävla slavdrivare. Vad gör du för något? Bucklar ut oljetråget och lätt buckligt och sen tänkte jag måla på det när jag ändå håller på. Det var lite fult. Inget snyggt. Så att nu får jag lite oväsen. Seriöst är det. Riktig bonmäck. Ja, det är en raggarbil. Det är inget utställningsobjekt. Jaha, vad säger du? Är du klar nu eller? Ska du måla tåget nu? Gud, vänta, vi måste kolla här hur fint det blev. Nej, Åh, så det tjusigt. duger. Det är en raggarbil. Det är en raggarbil. Ja. Okej, vad blir det för färg? Ja, det här är bara grund. Okej. Det är svart bara. Egentligen ska det vara blått, men jag har ingen blått. Tror jag. Ja, skitsamma. Okej. Det är tätt i alla fall. Har du provat med vatten? Eller hur vet man att det är tätt? Ja, dels är det inga jack. Inga jack i tråget. Det är inte rostigt. Och sen så har jag spolat ur det förstås. Hur gör man för att fixa en sån här? Fixa ett tråg? Fixa tråg. Mm. Antingen så... Ja, man kan blästra det. Och sen så kollar man så att... det här är ett plåttråg. Så att när man drar skruvarna då viker sig plåten, så då får man knacka tillbaks den. Så att den blir rak igen. För då kan man börja dra om från början igen på ett tråg. För att när det har dragits flera gånger då har det blivit så här. Så knackar man knackar skruvhålorna rakt. Och sen så att det tätar. Och sen så slipar man hela tråget och sen så målar man på det. Ska det bli riktigt fint då måste man ju ta riktig färg. Inte sprayburk utan målarfärg som man lackerar med så att säga. Men du fuskar bara. Det här är en nödlösning på så att motorpaketet blir klart tills allt folk kommer och ska byta det. Du fuskar alltså. Det är en raggarbil. Den ska användas. Du fuskar. Ja, whatever. Det är fungerande, om jag säger så. Ska man måla skapligt så drar man kanter och grejer först. Det ska man ju aldrig kanterna först. Så, första varvet. Ja. Här har du shoppats minsann. Ja. Ska du visa vad du har shoppat för något? Ja, lite godsaker. Ny trågpackning. Tändkabelsats. Det är bra. Oljefilter. Tändstift. Oljetrycksgivare. Det är dubbla för säkerhets skull. Temperaturgivare. Det är bra att ha fräscha sådana grejer. Kromat. Fint som fan så det. Till ventilkåporna. Det är vevhusventilation. Och en liten godispryl. Vad är det för någonting? Mallory dubbelbrytare. Vad är det bra för? För att få tändningen. Ja, men varför just Den ger gnista på stifterna
och tändstiften och så att motorn går. Och det är en klar fördel. Det här är godsaker från gamla tiden, så att den här blir alldeles utmärkt. Normalt sett så är det bara en brytare, men på den här typen så är det dubbla. Och det är inget modernt skit, utan det är saker som man kan pilla och skruva på. Ingen sån där elektronisk konstigt skrot som bara vissnar och säger major error eller någonting sånt där på någon datadisplay. Så att det här funkar. Det är sånt det förstår jag. Hur blev tråget då? Ska jag visa det? Du får inte zooma in, det är buckligt som satan, men det duger. Det är tätt och så. Så, fint. Ja, det är jävligt buckligt, men som sagt, det är tätt och det kommer inte att läcka, så att det är huvudsyftet. Jag tänker inte köpa ett nytt tråg för 2 500. Bara för att det är buckligt och fult. Du, ska du berätta om din fina kaffekopp? Vad är det där för någonting du håller i? Det kan ju vara lite intressant. Jag måste zooma in på den. Det är en riktig kaffekopp. Det är inte en toalett som alla frågar och tycker. Dricker du i en toalett? Nej, det är en klassisk trimförgasare från 30-talet. Ford givetvis använder sig av Strombergs förgasare. Så det är en Stromberg-förgasare? Ja, 97. Där står det 97. Så det är Smakar kaffet godare då? extremt mycket godare. Okej, den här kaffekoppen har åkt på turné ända ner till Tyskland på bilträff. Och det var viktigt att jag hade kaffekoppen med mig. Så att den står omnämnd i tidningarna i Tyskland. De säger ju att koppen gör mycket av smaken. Så är det med te också, jag är ju en tedrickare så att det är godare. Och den får inte tvättas. Den får inte diskas. Då förstör man aromen. Den ska vara inkörd. Som en riktigt bra raggarbil. Lite möglig och dan, eller vadå? Den hinner aldrig bli möglig. Jag dricker kaffe 10 gånger om dagen. Så. Vad ska du börja med då? Vad är början? Då gör vi så här, så jag. Hålla så att det passar. Men kliv ur. Så. Fin flint du har. Va? Nu ska det inte vara sån. Vad fan? Fungerar det inte? Tyst, det ska gå. Den vill inte. De levererat fel åt dig. Eller har du beställt fel? Det finns bara en typ. Det ska gå. Men vad fan? Lite. Fan, jag har glasögon på mig. Jag får trixa lite grann här. Så ska jag nog kunna klämma dit dem. Den är lite för bred. Antingen så måste jag slipa ner någon millimeter så att det går ner. Det är bajonettfattning. Man trycker ner och vrider bara. Det är bara att fixa. Och sen måste jag filura lite grann och fundelura lite och klia mig på skägget. Och så. Vad ska du göra nu då? Nu kör vi tempgivaren. Ui! Titta, fint. Det där är tätning. Så att, det är jättefint. Så tar man en nyckel och vrider åt den där. Så slänger vi den. Nya fräscha grejer. Och så den sista. Det är 3 tempgivare. Nej, det där är temp. Det här är oljetrycket. Det kommer ju från oljepumpen här nere. Så att, Vad är den där nu då? det är också oljetrycksgivare. Så att det är en till lamp. Fel. Vad i baljan? Den är för grov. Den blir stor. Ja, men Fel. då... Har du beställt fel eller har de levererat? Nej, jag har ju beställt på biltyper och sådär. Så att det är Vänta. mindre gänga. Ja.
Vi skruvar tillbaka den. Jag kanske bara sätter en plugg där. Och kör på den andra. Det är tryckgivare bägge två. Det är hål där. Och det gör att oljetrycket kommer upp och trycker på kontakten. Och då ger en signal här. Men jag kan plugga den sidan. Det går att plugga. Och sen så kör man bara på den här. Det går. Vad ska du göra med den där då? Sälja den på auktion. Det här är en sån här bra ha-grej. Som är jättebra ha. Bra ha-ig. Deluxe. Du har massor med bra ha-grejer. Måste du ha en till bra ha-grej? Nej, jag kan byta den. men ja, då får jag ringa och säga åt dem att de får titta efter en annan. Då ringer jag på en gång och kollar. Ja, vad ska man tänka på när man limmar tråg? Ja, att få det rätt, det är ju en fördel. Så då testar man packningen så här. En liten kanta. Egentligen ska man ha motorn upp och ner. Så man lägger dit den på blocket först. Det tar vi ingen hänsyn till idag. Det är ju en chilivipp här. Så att det ska ju följa här då. Vad är en chilivipp? Ja, men du ser, den är ju inte rak. Så den ska ju följa oljetråget så att säga. Sen har jag tagit cellulosaförtunning och tvättat den här kanten så att det fäster ordentligt. Jag ska torka ur tråget sen också. Inte på lite klandig land. Det är ju spår här som klet och kladd och inget annat tjoflöjt. Det här gör jag bara för att tråget är begagnat och jag vill ha det och jag vill att det ska täta direkt. Det har varit smått misshandlat det här tråget så att kladdar man lite guckamucka så. Elände att få bort det, men det är en framtidsbekymmer. Har du kvar motorn då? Va? Har du kvar bilen och motorn då? Ja, vet du väl att inga fordon får lämna den här gårdsplan? Speciellt inte Mustanger. Nej, det är lite svårt att skiljas från dem. Det är trasig barndom. Jag hade en sån här på 80-talet. Det satte så djupa spår i min själ så att jag var tvungen att kompensera det när jag blev vuxen. Så. Vad var det för Mustang du hade då? Det var en 67 Mustang. För ovanlighetens skull. Vi visar en bild här. Plupp. Så kan du berätta om något hyss du gjorde med den? Varför var det? Det är preskriberat. Jag blev inte alls stoppad av polisen i Stockholm. Varför blev du stoppad? Därför det var en uppkäftig Olds 442 som stod och gnussade gummi vid rörlyserna. Så körde jag ifrån han 2 gånger så det bara daskade om det. Jävlar vad arg blev. Det var riktigt busigt. Sen kom papalisen och ställde sig framför den där Oldsen och pekade att de ville diskutera saker med honom. Så jag försökte smita runt lite och glida förbi, men det tyckte inte de. Så att jag fick in och diskutera saken också. Och så. Hur gammal var du då? 86. Jag var 20. Prick då. Men då var man ju ung och busig. Jag hade en keps med uppvikt skärm och grejer och meckaroverall på mig. Jag hade precis slagit igång skrotet från att ha varit gammal skrothög. Så att det var jätteroligt. Nu kommer Helene. Helene? Känner jag henne? Ja, du har träffat henne en gång. Ja. Men en gång? Hallå? Oj, Plupp så. Plupp, det var en rolig liten tecknad figur på 70-talet. Plupp? Plupp, ja. Det var något så här lappländskt eller samer eller någonting sånt där. De bodde i kåta och grejer uppe i Lapphelvete någonstans. Myggträsk. Där någonstans var det. Tjena! Ja, har ni båt Helena? Vad ska jag Ja, bara 13 stycken. Härligt. Och gud, vilket däck. Har du bil... Vad heter det? Va? Hotelldäck. Däckar då? Nej. Det är bara bra ha-däck till alla bilar. Jag måste kunna byta
däck om jag vill ha ett roligt, om jag vill ha en annan typ av däck. Ja. Då tar jag ner och så testar jag hur det ser ut på bilen och åker lite grann. Och sådär. Så att, och sen tycker jag, fan det där var snyggt, men det är snyggt med de andra däcken också. Så då, Man värvar lite grann. ja, lite så är det ju. Ja, men det är ju schysst. Så att, och sen har jag ju, eftersom jag har ett bilmärke så är ju... Allting passar. Ja, Smart. Du har Jag tänkt vet. igenom det där. jag vet. Jag är ju glimrande på vissa punkter. Förutom att komma ihåg saker, det är ganska kört. Jag kan Så inte vara bäst på allt, så är det ju. nej, och framförallt inte ointressanta, tråkiga saker. Nej. Det glömmer jag bort på 2 röda. Så att, ja, till och med, ja, ointressant, nu kanske jag gjorde bort mig där. För jag glömde faktiskt mina barn en gång på dagis. Det var lite pinsamt. Jag glömde min dåvarande fru. Ja. Först glömde jag bort henne och hon ringde. Så bara, är du hemma? Du skulle hämta upp mig, så här. Så bara, fan också. Ja, så här. Ja, men barnen har du väl hämtat då? Och så full rulle upp till dagis. Där stod de och hängde på staketet. Så här skitsura. Jag förstår inte alls varför de var griniga då. Men jag har bättre med massor. Eller hur? Eller hur? Absolut. Barnen får påminna dig. Kom ihåg att hämta mig då, pappa. Typ 20 gånger. Nej, de har skaffat egna bilar. Ja, det Det var De har enklast. vuxit upp. Ja. Vad ska du göra nu då? Jag måste göra rent motorn under till med tinner också så att det blir rent. Jag har redan skrapat så att det är bara ren metall under. Men det är oljefilm där. Så att då tar jag cellulosaförtunning och så tvättar jag rent. Så att packningen fäster ordentligt. Så att Okej. det blir bra det. Så vi återkommer när den är ren och fin, så sätter vi dit den där. Gör det. Yes. Men pappa, vad gör du? Vad? Vad gör du? Fixa frippan. Jag måste ju tydligen se snygg ut på tuben. Jaha. Jävla gnällande. Okej, det är så man gör. Absolut. Gör inte du det? Nej. Om man kunde få lite hjälp så vore det bra. Nej. Jag är ingen fel. frisör. Det är lite fel. Lite fel för min rygg. Jag kommer inte riktigt åt. I fram som det är viktigt. Ska du ta flinten också? Va? Ska du ta flinten också? Ja, men den är lång. Är du professor kalkyl eller? Ja, men det är ju så här som... Det är ju precis så här som ja, de gör på Klipp och Nisse. Jaha, är det så de gör? Ja, men de har handen så här. Och sen klipper de lite grann och så blir det skitbra. Vad är problemet? Kan själv. Jag trodde vi skulle fixa tråg, ja. Ja, men... Hänger håren ner i ansiktet så ser jag ingenting. Nej. Ännu mindre än utan glasögon. Kanske. Så jävla slösax. Men nu är jag väl bättre, eller? Vad? Det går ju inte att fråga. Vi får se då hur frissan blev då. Så vackert. Ja, jag vet. Jag har torkat av skruvarna så de är rena. Alltså jag torkar ur inuti här och sen har jag tvättat kanten, anläggningskanten med cellulosaförtunning. Jag ser ju ingenting. Då drar man drar i alla skruvarna löst. Sen när man börjar dra tråget då drar man växelvis. Man drar en här och sen en på andra sidan. Och så går man i kors hela vägen. Så att det blir jämnt fördelat tryck. Som sagt, just nu så ska alla skruvarna på plats först innan man börjar dra något. Närmast vevaxeln så är det något större skruvar. Det är 4 stycken som är större än de övriga. Så man inte tror att det är något fel. Inte dra för kung och fosterland i de här små klena bultarna. Utan bara
tajta till och sen ett litet knäpp extra bara. Alltså. Får det rakt och hela faderullan. Du pappa, du är jättelånghårig i bak. Men jag sa ju det, jag har ju problem att komma åt där. Vad? Jag är inte för vig. Vinkla hit bakhuvudet. Nej, sluta. Vinkla hit bakhuvudet. Jag kommer... Nej, du kan filma det sen. Jag ska gå och klippa mig. Ja, jag ska klippa bort det. Är du nöjd? Jättelajbans. Om jag såg det nu, jag var men herregud, gubbe. Spelar roll. Ja. Britt-Marie tycker om mig som jag är, så det är så. Så nu har du skruvat fast tråget och vad ska du göra nu? Nu skiftar vi skägg med brevbäraren, höll jag på att säga. Nej, nu gör vi så här. Vi river ur tändstifterna. Så. Knäpp. Jag kommer inte att dra åt tändstifterna för att det kommer att ställa tändningen och massa grejer. Och då behöver jag ändå ta ur tändstifterna. De ska gå lätt och fint så att då blir det alla glada och nöjda. Jag lägger dem bara där för att jag lättare ska kunna samla ihop dem och lägga dem i soppåsen. Det är inte alls att det blir liggande om du trodde det. Nej då. Ser det på resten av golvet. Vad? Känner du mig? Ta det sen. Annan dag. Ja, men jag brukar göra det sen. Det är ett vitt begrepp. Sen är väldigt, väldigt bra begrepp. Nej, Det är jag är skitbra. uppvuxen med det. Det är inte speciellt bra. Jo. Nej. Så, nu vart det mumsigt. Och de där har satt dit. Usch, kromat. Kolla dig själv i spegeln, vad rolig du ser ut. Du får liksom liten näsa och sen... Nej, stor näsa får man. Det är skitbra. Ja, då var du klar. Ja. För nu. Ja, det är liksom spännband här sitter i vägen för delen så att det får bli när den sitter i bilen, men det är väl inga problem. Så att den är klar för nästa veckas roliga evenemang och knuffa i skiten. Så att det ska nog funka. Så nästa gång då får vi väl kasta i den och starta upp den helt enkelt. Nästa video, ja. Ja, så det blir bra. Så då får du väl hänga med och inte missa det. För det vore ju förargligt. Kanske säger Rackaboff, lilla Tjernobyl eller någonting, det vet man aldrig. Det ska man aldrig vara säker på. Så att det kan vara jätteintressant. Så missa inte det. Och så tummar upp och vad heter det? Subscribe. Subscribe och sådär. Ja. För fan. Tjing! Ja, tjing och kroka i västakar.